Commodore Basic är en gammal trotjänare som hängt med sedan 1977. Från början utvecklades Commodore Basic av Microsoft, men andra upplagan av version 2, alltså den som levererades med VIC 20 och Commodore 64, är Commodores egna vidareutveckling. Commodore Basic tillät att man byggde funktioner, fast med rätt hårda restriktioner, och jag tänkte kommentera de här restriktionerna. Vi har kommandot DefFN, alltså Define Function, som anger att man vill skapa en funktion. Funktioner får endast skapas i runtime, annars får man felet Illegal Direct. Och funktioner, de har alltid en in-parameter. Aldrig noll in-parametrar, aldrig fler in-parametrar, utan bara en. Funktioner skickar alltid tillbaks ett numeriskt värde, och in-parametern ska också vara numerisk. För att anropa en funktion så skriver man kort och gott FN. Och det här borde ju då rimligtvis ge svaret 40. Fler restriktioner. En funktion får inte innehålla något annat än aritmetiska operationer, de numeriska funktioner som är fördefinierade i Commodore Basic, konstanter eller closures, alltså de variabler som man har deklarerat runt om funktionen. Sin 1 ger ett värde på omkring 84. Så det här... borde då rimligtvis ge ungefär 84 som svar. Sin 40 ger cirka 0,745, så det här borde ge ungefär 74,5. Och det vi gör här, det är ju en nästling av funktionen square och funktionen something. Så på det här viset bygger man basic-funktioner på VIC-20. Är man istället intresserad av att skriva maskinkod så kan man göra det både direkt eller i runtime, alltså maskinkodsfunktioner. Låt säga att jag slänger in return, alltså operationskod 96, på adress 828. Så där så har jag i princip då definierat en funktion som bara består av ett avslut på adress 828. Men maskinkodsfunktioner, de har inget namn, så de anropar jag inte med FN, utan då använder jag sys. Och istället för namnet så skriver jag minnesadressen 828, och den här funktionen gör ju alltså ingenting annat än att bara avslutar. Så det summerar funktioner på VIC-20.